kärlek, det är torsdag idag. Om man är intresserad att skriva en bok eller översätta en bok, vad kan man göra? Ja, om man är så känner att man vill bli författare, hur kan man bli författare? Yes, då kan man säga en varm applåd till kära Taina idag, som är vår gäst idag. Välkommen! Hej kära. Välkommen, varsågod. Tack så mycket. Underbart. När tänker du att du vill skriva mer och du vill bli författare? Ja, för första gången så kände jag så när jag var väldigt liten att jag skulle kunna bli författare, men det var en dröm som var väldigt avlägsen. Okay. Och jag trodde inte att jag någonsin skulle bli det, men jag tänkte okej, jag tycker om att skriva, jag kanske kan skriva någonting. Och så småningom så blev jag faktiskt journalist. Wow. Några år, men efter det så kom jag till Sverige och hade familj här och allting. Och den drömmen om att skriva en bok blev liksom lite mer avlägsen. Men sen hände det någonting i millennieskiftet och jag var då över 40 och så, och jag var väldigt intresserad av historia, det har jag alltid varit. Mm. Och det intresset kommer från min mormor. Wow. Som var född 1875 och hon kunde massor med sånger från medeltiden. Hon var en adelsdam faktiskt. Mm. Lägre adel visserligen, som vi kallar bondadel. Men i alla fall så hon kunde läsa och skriva, hon kunde räkna, och det var engelska mått på den tiden, och jag tyckte det var konstigt, mormor räknar med engelska mått, och jag var sur på henne för jag förstod inte. Men i alla fall så hon var ju väldigt lärd med den tanken att hon faktiskt var kvinna. Mm. Det var en rik familj då. Wow. Men efter kriget så fanns ingenting kvar av rikdomen, inte ett enda öre, för att det var en man som söp upp alltihopa. Det var tråkigt, men hon var väldigt stolt. Ja. Hon sa att jag är adelsdam, jag har mitt namn. Så det var. Och sen så. Det är hon som har inspirerat dig ändå. Det är så att hon kunde alla sånger från medeltiden som var värda att kunna. Ja. Och hon sjöng dem. Oj. Och jag tänkte, oj vad spännande, det var på medeltid, det var mycket som hände. Ja. Det var alla möjliga krig och uppror och, och Sverige hade Finland som koloni nästan. Fast det egentligen var samma land på den tiden. Men i alla fall så tyckte jag att det var jättespännande. Allt som hade med historia att göra. Ja, ja. Och då så småningom, som sagt, då kommer vi nu till millennieskiftet. Och då, det var Lennart Waring som studerade på Stockholms universitet. Och det var på filmvetenskapen på den tiden. Men han studerade också idéhistoria. Mm. Och han var väldigt, hur ska man säga, intresserad av historia också. Men framförallt film. Mm. Och i filmen finns det mycket symboler, du vet. Ja. Och när jag träffade honom på ett möte en gång, då pratade vi mycket om symboler. Ja. Och jag hade läst en bok som hette Människans symboler av Sege Ljung. Mm. Och han tyckte att vi skulle kunna, jag började forska lite mer om det här med symboler. Jag skrev in mig på IAP, som var institutet för akademisk psykologi, som Vicky Axelsson Jonsson ledde. Mm. Det känner alla henne. Det var väldigt intressanta två år som jag läste då Sege Ljungs psykologi, symboltolkning, drömtolkning. Drömmar var en väldigt viktig del i hans psykologi. Och för att hans tanke var detta, att eftersom i drömmen så är ju kroppen som på något sätt helas, och det som har gått sönder så helar man i drömmen, och det gör man också med psyket. Därför är det viktigt att kunna drömmar, att kunna tolka dem. Jag var väldigt intresserad, det var mycket annat också som hände på den tiden, det var liksom mycket som hände. Ja. Och jag var där två år och jag tog 40 poäng i det. Wow. Så att jag kan tolka drömmar också. Wow, det är dags. men symboler var alltså viktiga, för att Lennart jobbade med symboler. Han skrev sin licentiatavhandling. Han skulle ha doktorerat, men han blev väldigt sjuk. Mm. Så det blev aldrig av, men i alla fall så han var ju jätteduktig just på idéhistoria. Han såg gamla mönster i filmer, att de gick tillbaka till tidernas början, till Mesopotamien, den allra äldsta kulturen som människan har haft på jorden.
Och det, redan där fanns de här symbolerna. Ja. Så det blev liksom, vi var tillsammans 30 år och... Åh, fantastiskt! Våra kära lämnar till oss. Han är med oss idag. Han är med oss där han är. Ja. Och han är naturligtvis glad att vi pratar om honom. Jag visste det. Och minst det stora jobbet som han gjorde för. Han var en arbetsmyra. Jag kan säga att han gjorde inte mycket annat än forskare. Han var helt inne i det. Ja, det är hans hjärta och hjärna. Han sa att det var livets mening för honom. För han blev jättesjuk nämligen. När jag studerade där och tyckte som sagt att det var kanske... de bästa åren i mitt liv, de där två åren. Wow. För att det var så många spännande människor. Inte bara han, utan många andra också. Som du träffade och motade dem. Massor av människor som hade samma intresse. Wow. Så det var viktigt att kunna komma fram till någonting. Vi ville då skriva en bok om gamla Mesopotamiens myter, bilder, symboler. Också de första tecknen som fanns då till den historia som vi känner via Grekland. Och vi skrev en bok, den var ganska tjock den boken faktiskt, och vi gick till Natur och kultur. Och då mötte vi chefen där som sa att varsågod och sitt, vad har ni för bok här? Jag har tittat lite på det här och jag tycker att det är jättebra och jätteintressant vad ni har gjort. Men jag kommer inte att godkänna det. Varför det? Därför att han sa att nästan alla hänvisningar som är viktiga är hänvisningar till Gilgamesh-eposet. Och det är ingen som har översatt det. Ja! Oj, oj, oj. Så ni kan inte skriva en bok om någonting som inte finns. Nej, då det kanske var det bra att när han sa det nej, för att då kommer ni fram med det. Satsar ni med för den här boken? Ja, han sa att det kommer han naturligtvis att publicera om vi gör det. Ja. Men han sa också att det är vansinnigt svårt arbete. För då måste man kunna ett språk som har dött för länge sedan, som akkadiskan och sumeriskan, som dog redan för flera tusen år sedan. Mm. Men Lennart, han var ju liksom lite speciell, han kunde lära sig saker som andra inte kan. Nej, så hans hjärna funkade på det sättet, så han lärde sig akkadiska. Wow. Och även lite sumeriska, och då hade vi, han var ju akademiker, så han kunde ju liksom också forska och få fram alla texter som behövdes för att vi skulle motivera att det skulle publiceras. Vilken samarbete! Så jag skrev och han forskade, och så levde vi 30 år i alla fall. Ni var en grym team tillsammans. Ja, men vi hade en bra tid tillsammans. Men naturligtvis var det inte det precis på någon dans på rosor. Som det. Nej, det förstår man väldigt väl. Det var ganska många tistlar och mycket arbete, stenar och väldigt mycket arbete. Men i alla fall då när vi hade skrivit färdigt den texten, och den var ju naturligtvis jättesvår. Hur många år tog man kan säga kanske ungefär tre år. För han hade ju forskat redan tidigare i det här, så att han hade många texter som jag sen... Hur känns det efter när ni blev klart med boken? Så, ja, det var väldigt fantastiskt skönt att bli klar och bli publicerad, och det skrevs massor om den. Men, och det var bara bra saker, därför att det fanns tidigare en liten bok nämligen. Ja. Som var bara några, kanske 50 sidor eller något som hade publicerats för 50 år sedan, och den forskningen var ju inte särskilt avancerad, och det fanns också många fel i den boken, så att senare forskning var ju helt annorlunda och mycket mer komplicerad. Precis. Så att man behövde den här nya boken, absolut. Mm. Det var så, men alla forskare var ju naturligtvis inte klara över det, att någon som inte forskade i assyriologi fick skriva en sån här bok, så vi fick väldigt mycket mothugg. Mm. Och de tyckte att det måste vara en översättare som översätter den, och inte en skribent och en filmkritiker, filmforskare. Mm. Det var väldigt mycket motstånd från akademiska sidan. Okay. Men det motståndet försvann, därför att den togs ju till alla bibliotek, till skolorna också, och det valdes till alla tiders klassiker. Wow. Också innan det här valdes till alla tiders klassiker. Ja. Det betyder att det fick stöd från staten, så att lärarna kan få det billigare och kan jobba med det. Jag har träffat lärare som jobbar med dem. Wow. Så att i skolorna så är den tydligen ganska populär.
Så då blev inte det motståndet liksom någonting värt egentligen. Om en forskare någonstans säger att det här är inte värt någonting, och sen kan de inte åstadkomma själv någonting. Ja. De säger, ni skulle vänta i alla fall några år tills vi har blivit klar med den översättningen. Men vi skyndade vidare och de har fortfarande inte gjort den. Wow, då gör vi en till varm applåd till dem som var seriösa. Wow, toppen, det är så, på så härlig. På så sätt så fick vi ju ändå liksom väldigt mycket beröm för den. Mm. Så att trots att de var så elaka, de här forskarna. För att det är klart, de tänkte ju så att en som inte är forskare får inte forska i Gilgamesh. För att de menar att det är deras revir. Mm. Du vet hur de där gamla astrofilerna är. Men då det här berömmet hjälpte till att ni går vidare och då kommer med. Ja, vi fortsatte naturligtvis. Vi fick också väldigt mycket stöd från Assyrierna här. Ja. Deras förening. Ja. Och deras många goda vänner som stöttade oss jättemycket. Fantastiskt. Så att där brukade vi föreläsa i deras föreningar. Och jag har också runt också föreläst efteråt också för deras ungdomsorganisation. Och jag tycker att det vill också tacka för det stödet som vi har fått under alla år. Oh, för det här. Man kan säga, ja. Enormt mycket. Och famnen är öppet och uppskattar alltid, den ni har. Alltid har uppskattat det som fantastiskt, vi har gjort. Ja. Fantastiskt. Tack. Nästan varje gång när jag har pratat om det här någonstans så kommer Assyria TV dit också. Wow! Så det brukar vara så att de alltid har koll på mig. Så. Underbart, så ska det vara. Så ska det vara. Ska. Föreningsstödet är så viktigt för alla. Jättebra, kan du berätta lite om det här? Varför tycker du att föreningsliv är viktigt? Jag tycker att föreningslivet är viktigt därför att för att kunna överhuvudtaget åstadkomma kultur så är det så här att man måste vara en eldsjäl. Det måste finnas eld i själen. Och om man har eld i själen och man sitter ensam på sitt rum, vad händer med elden då? Mm. Den slocknar, eller hur? Så man kan se det också på vedpinne. Om du har en vedpinne och öppen spis, om du stoppar en vedpinne där och försöker få den att brinna, den brinner inte. Om du stoppar en till och en till och en till tills du har kanske 10 vedpinnar och sen försöker du få den brinna, då brinner den. Vedpinnen brinner inte ensam. Därför behövs det flera som delar den där elden så att det blir en större eld. Mm. Det här är symbolen för föreningslivet. Fantastiskt. Åh, det känns så bra. Vad härligt att höra man från en underbar Taina, vår älskade författare. Underbart. Kan du berätta lite om de här som finns där uppe? Ja, jag kan berätta lite om det. Gilgamesh eposet är väldigt känt, gammalt epos. Det är väldigt, väldigt berömt. Det är massor av berättelser som redan fanns i Sumer som sedan samlades till ett epos. Ja. Ungefär för 1000 år före vår tideräkning. Mm. Och det är standardversionen av eposet och det var den vi skrev. Och den innehåller alltså berättelser om den sumeriska kungen Gilgamesh, som levde, som var den femte kungen efter den stora, jättestora floden som hette syndafloden i Bibeln. Så han anses vara en historisk person, fast ingen har hittat hans grav, för de skulle ha grävt den under Eufrats flod så att ingen någonsin skulle hitta den. Så den har inte hittats, men i alla fall tror man att han var en riktig, alltså en person och inte bara en legend eller liksom en hjälte som finns i myter, utan att han verkligen har funnits. Och Gilgamesh eposet handlar alltså om en kung som var delvis människa, delvis gud. För på den tiden fanns det gudar på jorden. Mm. På den tiden fanns det också jättar på jorden, som det står i Bibeln. Och han var en sån som också kallade sig jätte. Eller ja, samma sort, det vill säga en blandning av Gud från yttre rymden i citat, och människa. Så han var alltså 2/3 Gud och 1/3 människa. Hans mor var gudinnan, nämligen Ninsun. Och fadern var en lokal kung, Lugalbanda, från bergstrakterna. Så han besökte bara den här gudinnan sådär bara tillfälligt sådär bara. Ja. Men det resulterade i Gilgamesh då som var
en väldigt speciell person naturligtvis, eftersom han var en blandning mellan Gud och människa, och han var ju ändå dödlig, för den där tredjedelen som han hade i sig från sin pappa var dödlig. Mm. Så han skulle dö. Men eftersom gudarna inte dog, och han var ju nästan gud, då kunde han inte acceptera sitt öde. Nej. Så han sa, nej, det här är fel, det här är, varför ska jag dö när jag ändå är nästan odödlig? Ja. Så han sökte hela tiden svar på den här frågan, hur kan man bli odödlig? Ja. Och hela alla berättelser som handlar om honom handlar om hans sökande efter evigt liv. Mm. Är det sant som författare måste man läsa så många böcker så därefter man blir författare? Är det sant? Det är sant, men det beror på vad man tänker skriva för bok naturligtvis. Ja. Kan du berätta lite tydligare? Men om man nu vill skriva en bok om historia, ja, då gäller det att verkligen att fördjupa sig i sitt område och se till att man inte skriver en bok som redan har skrivits. Så det måste vara en ny vinkel på den boken, någonting helt nytt att komma med. Och det som var nytt var att det fanns inte på svenska det här tidigare. Nej, precis. Så ja, men det är klart att man måste läsa massor av böcker. Det var mest Lennart som läste, men även jag hade jättemånga uppgifter som gjorde att jag var tvungen att läsa jättemånga böcker. Mm. Så det var ingenting som kom bara liksom, hur ska man, som man hostar upp. Eller man är som är begåvad med det här. Nej, men vad kan du rekommendera som till exempel några kanske är intresserade att vilja skriva en bok? Ja, precis. Eller vill bli författare? Det finns ju så många böcker redan som finns. Va? Ja. Man vill inte skriva någonting som redan finns. Det måste vara något som inte finns. Okay. Var ska man börja? Ska man gå på kurs? Du måste först välja ditt område. Ja. Det här tycker jag inte har blivit liksom, vad ska man säga, allmänt känt eller upplyst. Jag vill att folk ska veta det här. Till exempel, du kanske har en kultur som folk inte vet så mycket om. Ja. Det har du säkert. Ja. Och då vill du nu kanske skriva om den. Okej. Okay. Vilken väg ska jag ta då? Då måste du börja först med historien till ditt eget... Ja, forska och så... Inte forska nödvändigtvis. Nej, det behöver du kanske inte göra, forskare. Det tar ju årtionden att bli forskare. Till att jag blir så extra ung. Nej, men jag tror inte att du har tid med det. För att föreningslivet tar ju så mycket tid. Välj först ett område. Mm. Och bestämde dig, ja, men det här vill jag att folk ska veta om mig eller min kultur eller om mina intressen eller någonting som du tycker är bortglömt. Ja. Och då kan du gå till något förlag och säga att om det här har ingen människa skrivit, här har jag en bok, läs den. Vem ska man vända när man har skrivit klart? När du har skrivit klart, men gör inte det på en gång, skriv inte klart en gång, utan gör så att du har en berättelse, det här vill jag göra. Ja. Och sen kontaktar du någon som är förläggare och ringer eller skriver att jag vill göra det här, är ni intresserade? Okej. Okay. För att i dagens samhälle så är det väldigt lätt att få nej på en gång. Då är det kanske inte så bra att ha skrivit 400 sidor som vi gjorde. Ja. Och sen gå till en förläggare som säger att nej, men tyvärr, ni måste skriva det här först. Mm. Där förlorade vi ju 3 år. Eller mer. Exakt. Men hur kan man hitta en rätt förläggare som då man vet? Ska man googla eller hur funkar det? Det beror på ditt område också. För att till exempel historiska böcker, det var ju natur och kultur på den tiden. Om det är roman eller... Om det är roman så kanske Bonniers, om det är någonting som... Ja, det beror på. Vi får väl kolla lite. Nu ska man googla så vi ser våra tittare så vi vet att vi ska googla och ta reda på. Så kontaktar sig. Kontaktar den personen som kan tänkas vara intresserad av det här. Ja. Och sen liksom utveckla så att man gör kanske någon beskrivning på boken. Och sen normalt så brukar man också skriva 2 kapitel. Inte som vi gjorde hela boken, utan ja, bara 2 kapitel. Och man gör mycket fel i början. Man jobbar liksom dubbelt. Men hur ska man inte ge upp då? Nej, när man skriver fel och rättar till. När man sen får höra att och... okej, den här boken på 500 sidor som är så fin, det tar vi inte. Utan ni får ta en som tar 3 år till att göra. Ja, det är klart att man blir ju lite, hur ska man säga, fundersam. Klarar jag av det? Ja. Hur hela den i den resan har ni
motiverat varandra och säga nej, vi ska inte ge upp och nu går vi vidare. Jag tror att vad har ni? Ja, jag kan säga det utan att ljuga att det gjorde vi varje dag. Bra. Ingen lögn, absolut ingen lögn. Fint att du säger sanning, så det ska vara. Ja, men det var ju så varje dag, därför att Lennart var jättesjuk egentligen. Jätte. Och jag hade ju inte samma möjlighet, jag hade inte kunnat göra det själv. Nej. Så vi var tvungna att hålla varandra liksom mentalt uppe. Precis. Varje dag. Varje dag, till ni kommer med målet och bocken kommer. Ja. Otroligt vacker, så då har folk lärt dem innan också. Nu går vi vidare till arvet och arvtagarna. Kan du berätta om den här fantastiska boken som ni har skrivit tillsammans med Lennart? Det var så att vi kontaktade Natur och Kultur och vi ville fortsätta naturligtvis att skriva om historien, Mesopotamiens historia. Men i samma veva så blev Lennart jättesjuk och dog. Så vi hade inte kommit särskilt långt. Ändå så fortsatte jag naturligtvis och höll kontakten med Natur och Kultur och då upprepades precis samma historia som tidigare. Då sa redaktören, mycket intressant, men tyvärr, vi kan inte ta det. Men du skriver, du är skrivande människa, men skriv om alltihop. I princip. Ja. Inte alltihop, men väldigt stora delar. Okej. Okay. Och jag gjorde det. Men då kom redaktören och sa, jo, nej, men det här och det här är inget bra. Och sen kom han med goda råd. Och så fortsatte så här ett halvår och jag var ensam och Lennart var borta. Och den här redaktören höll min hand. Mm. Och han var lika intresserad som Lennart. Och han sa, nej, vi ger inte upp nu utan fortsätter skriva. Jag förstår att du hade svårt. Mm. Men fortsätter skriva, det är viktigt det här med arvet och arvtagarna. För att det handlar om alla Mesopotamiens folk som levde där sen. Så hur de har utvecklat den sumeriska kulturen. Den som Gilgamesh precis. Så hur den har liksom, utvecklats under många olika herrar. Under en väldigt lång tid. Mm. Kan man tänka att finns det någon en kedja att de böckerna hör ihop med varandra? Om ja, man läser det så... Allt handlar om Mesopotamiens historia. Så du har den här kedjan. Och nästa boken, fantastiskt. Assyriens folk handlar om Assyriens historia. Du berättar om. För att som sagt, föreningen ville ju gärna att vi skulle också lyfta upp Assyrierna. Wow. För att det var ju de som bodde där under väldigt många tusen år och deras arvtagare finns nu här i Sverige. Så fint att du blir inspirerad redan, vi ser nu. Vad roligt att höra. Det här får jag vill jättegärna. Hon fortsätter att läsa dem här. Helt otroligt. Vad jag verkligen tycker om är att höra kvinnor och säga att de blir inspirerade av en annan. Ja. För att jag tycker att väldigt många kvinnor verkar så ledsna och har så dåligt självförtroende. De vågar inte komma fram och liksom, det här är jag. Liksom. Nej. Att ta plats och äga. De vill inte ta plats utan de vill vara liksom någon sorts, de vill vara lite i bakgrunden. För att de har lärt sig det. Och det är inte bra. Det är inte bra. Alla är vad jag vill säga, att, nej men läs det här och så gjorde gudinnorna förr. Liksom, så här kan man göra. Ja, och då undrar jag att om till exempel några barn snart kommer bli med sommarlov och med många barnen och unga och så föräldrar naturligtvis, mormor och morfar och faster och moster och så flera kommer ha ledighet och ha mycket mer tid att kan göra någonting unikt kanske. Mm. Så då om till exempel någon är intresserad att skriva dagbok men vill att sin dagbok blir en bok som påverkar alla andra. Vad ska den personen göra? De ska kontakta den... om man har dagbok, det är klart att då måste man ju titta på det. Är den här dagboken sådan så att vem som helst kan läsa och sätta sig i den? Eller måste man kanske bearbeta det så att det blir mer lättläst? Precis. För dagboken kan bli lite, hur ska man säga, det hänger inte alltid ihop. Nej. Men en dag kanske full av historier, någon annan dag, är inte det.
Så det kan bli lite ojämnt för läsaren. Så dagboken måste bearbetas så att det blir jämn för läsaren så att vi kan följa. Här några frågor där deras barnen och unga, de brukar under sommaren bli lite mer inspirerade av böcker och läser mycket mer böcker. Och det är jättebra, men samtidigt att några föräldrar faktiskt ställer frågor att jag ska fråga dig som författare, hur de kan hjälpa sina barn att de kanske skriver lättläst bok eller ska kontakta någon författare och visa att deras barn har skrivit, kanske författare hjälper till. Om det finns någon i vad ska man säga, familjens kontaktnät som skriver, då är det väldigt bra att barnet kommer i kontakt med den personen. Låt oss säga att man känner kanske någon journalist som man tycker är väldigt spännande och skriver bra eller pratar bra i tv. Så det är jättebra om barnet på något sätt får en kontakt med den personen. För att det är väldigt inspirerande. För som jag sa, det här med vedpinnen, det ska vara flera helst som brinner. Så att man brinner ju inte ensam i ett hörn. Utan man måste ha någon som inspirerar. Eller som åtminstone ger den här känslan att det här är någonting som jag också vill göra. Helt utroligt. Ja, man måste vara med andra. Ja. Det är min idé i alla fall. Sen finns det författare som sitter ensam i ett hörn och skriver fantastiska böcker. Men de är nog lite annorlunda än vanliga, vad ska man säga. Är författarens liv också, alla är olika. Alla är och det är olika. Det som är visar att man sen är finns det sådana säkert som bara vill skriva själv och sen vill inte blanda andra i det. Men jag har ju aldrig varit en sån. Jag hade inte kunnat göra någonting själv. Och jag har ju alltid gillat föreningsliv och människor runt omkring mig, så att jag tycker att jag behöver den där elden från andra. Ja, precis. Men, och du är likadan som jag. Men det är ju jättebra tycker jag, för att då vet man också att det finns andra runt omkring som stöttar mig. Ja. Den dagen när jag säger nej, idag kan jag inte skriva, huvudet är tomt, jag är ledsen, någonting har hänt, hur ska jag kunna skriva, hur ska jag gå vidare? Ja, men jag har ju ett projekt här, men... Ja. Vi ska göra det tillsammans. Helt otroligt. Då tackar jag kära Tina att du finns. Och vi ser fram emot att Lena också kommer bli ännu mer stolt över oss. Och en varm applåd till vår älskade Tina. Tack. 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 Tack.